jag har inte kunnat undgå dig att den vi talar om kväll är Jesus. Det är Jesus som, som kristendom handlar om. Det, det är Jesus som måste vara en, en kyrkas fokus, en kyrkas ärende. Jag vill ta med dig tillbaka till den, den berättelse i Lukas 19 kapitel som jag, jag delade med er, där vi mötte denne som var uträknad, som ingen ville ha med att göra, men Jesus kom till honom. och Det är vad evangelium handlar om, det handlar inte om att vi försöker nå fram till Gud, utan att han kommer. Jesus kom till Sackeus och inte nog med det, Jesus, han, han kallade på Sackeus. Han sa där att skynda dig ner, Sackeus. Det är inte sant att han också, han kände Sakkeus vid namn. Sackeus var inte bara en i mängden i staden, utan Jesus kände honom vid namn. Sackeus skyndade ner, därför att jag måste gästa ditt hem. Det här är här det intressanta riktigt börjar, vad som händer då, då, då Jesus kommer hem till Sackeus. Det är då som förändringen börjar. Det är när man välkomnar Jesus. Och det vill jag tala till dig om några minuter här i slutet på den här timmen. Eh, vad som händer när man välkomnar Jesus. Det står så här i Johannes evangeliets första kapitel, vers 12, att åt dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Va, va, vad händer med med Sackeus i berättelsen när Jesus kommer hem till honom. Vad som är tydligt i berättelsen det är ju att Zacchaeus var inte skapad för det liv som han levde. Han var inte skapad för att, att, att vara en, en tullindrivare som var något mycket hatat, något avskyvärt, eh, utan han var skapad för ett, ett heligt liv, faktiskt. Han var, han var skapad för att reflektera vem Gud är. Och Jesus han kommer till den här syndarens hem för att Sackeus inte längre skulle leva på det sättet som han gjorde. Det är mötet med Jesus som förändrar våra liv. Religion kan inte förändra, utan det är mötet med Jesus som förändrar en människas liv. Och han blir först fri när han hörsammar Jesu sig där han säger, Sackeus skynda dig ner, jag måste gästa ditt hem. Det är då han blir fri, det är då han får sin synd förlåten. Och vad som är uppenbart i den här berättelsen, det är att andra människor, de är upprörda. De, det står så här att de, de mumlade, förarga står det, och sa, han tog in hos en syndare. Och visst är det så att Sackeus liv, det, det var förfelat på många sätt. Och så är det också med var och en, våra liv är förfelade, för att Bibeln säger att alla människor har syndat och saknar härligheten från Gud. Ibland får jag frågan så här, ganska ofta, vad är egentligen synd? Och visst är det så att vi tänker på en massa avskyvärda handlingar. Men det mest allvarliga är inte handlingarna, utan det tillstånd vi lever i. Att vi tänker, talar och handlar destruktivt därför att vi är syndare. Vi har förlorat vår härlighet. Vi har förlorat det som människan skapades för. Men Jesus kom, säger den här berättelsen, för att frälsa, för att uppsöka och frälsa det som var förlorat. Sackeus misslyckanden och synder, det var inte det liv han var skapad för. Därför att hans sanna identitet, det är vad Jesus säger i berättelsen. Han säger så här idag har frälsning kommit till det här huset. Det som händer innan här, det är ju faktiskt att Sackeus, att, att han börjar tala på ett nytt sätt. Han börjar tänka på ett nytt sätt. Han vill inte längre leva på det sättet som han levde. Det står så här, Sackeus stod där och sa till Herren, hälften av det jag har, Herre, ger jag till det fattiga. Och jag har jag lurat någon på något betalar jag fyrdubbelt igen. Det här är hans sanna identitet som börjar visa sig. Han är ett Abrahams barn, en Abrahams son. Din sanna, din verkliga identitet är inte att leva i synd. Utan det är att leva i gemenskap med Jesus och leva det liv som du är skapad för. Det är mitt ämne, mitt ärende just nu. Att Jesus befriar oss till dem vi verkligen är. Och Det handlar om en befrielse på djupet. Det som sker är en förändring i hjärtat. att Bibeln säger att vi var andligt döda, men att vi har blivit levande gjorda. Det är vad Kristus gör genom att den helige Ande kommer in och det skapar liv. Så det som händer i berättelsen, där Jesus säger så här Idag har frälsning kommit till det här huset, det är därför att Sarkeos välkomnade in Jesus. Att bli frälst, att bli ett Guds barn, att faktiskt börja leva på ett rättfärdigt sätt, det kommer inte av att jag försöker skärpa mig, ta mig i, i kragen och, och försöka leva gudfruktigt, för det går inte. Utan det kommer av att du har blivit förvandlad genom Jesu närvaro i ditt liv. Och Det som inträffar då, precis som händer i berättelsen, är att, att omgivningen börjar märka det. Därför att här hos Akeo så kommer det omedelbart en hunger efter det som är rätt, efter ett färdighet och leva i sanning och, och leva i ljus. Det är det liv som du är skapad för, det, är det liv som jag är skapad för, det, är det liv som alla människor är skapade för. Och Lyssna min vän, Jesus gav inte Sackeus en lista på, det här måste du kunna uppfylla för att följa mig. Nej, han kallade på honom och det förvandlar hans liv. På samma sätt är det med dig. Du behöver inte uppfylla en massa regler och krav för att kunna börja följa Jesus. Det är efterföljelsen av honom som kommer att förvandla ditt liv. Jag kan garantera dig en sak att om du välkomnar Jesus så blir inte ditt liv detsamma, därför att han kommer in. Och precis som Patricia delade i sin predikan alldeles nyligen här, så är Herren den gode heden. och det är vad han vill vara i ditt liv. Så Sackeus, han fick ett förvandlat liv i mötet med Jesus och det kan du också få. Jag ska börja landa i min predikan och, och berätta om, om en, en händelse, en berättelse som är så stark. Jag har aldrig varit med om en sån transformation av en människa som, som är så ögonblicklig. Då en människas ansikte och ögon förvandlas inför mig i det nu där hon säger så här. Jesus jag välkomnar dig. Den här personen jag talar om hade levt under många år i ett djupt djävuls demoniskt mörker. Hon var fylld av hat. Hon hatade allt och alla. Men hon orkade inte längre leva i det hatet. Och Då, då fanns det bara en enda utväg och det är namnet Jesus. Så den här kvinnan får tala ut namnet Jesus för första gången. Jag ska också tillägga att den här kvinnan hon hatade Gud innan hon talade ut namnet Jesus. Men hon talar ut namnet Jesus och bekänner honom som sin Herre och frälsare, och välkomnar honom. Då får jag se hur hennes ansikte, ögon förvandlas. Det går några veckor och den här kvinnan hon, hon kommer till den kyrka där hon var pastor i och har med sig sina barn i åldern 9 till 15 år. Den äldsta tjejen, då 15, hon kommer fram till mig och är lite uppkäftig och säger så här. Vad har du gjort med min mamma? Det är inte min mamma längre! Och jag ska erkänna, jag blev lite skraj. Jag tänkte, vad har jag nu gjort? Vad har jag gjort? Och jag frågar här. är det bra då? Ja det är klart. Var svaret. Och så säger minsta tjejen här. jag ska tillägga att de här visste ingenting om kristen tro. De visste ingenting om kyrka, men det de hade sett hos mamman, det hade de inte sett tidigare. Därför att Jesu frid hade kommit in i henne och det förvandlar allt. Och då säger minsta tjejen så här, nio år, och det griper tag i mitt hjärta. Hon säger så här, jag vill ha det som min mamma har. Så det mest fantastiska, att få, få be med de här fyra barnen eh, och be en enkel barnabön. Och du vet, Gud hör en enkel barns bön. Och det som händer, det är att Jesus kommer med sin närvaro. Den friden som var i mamman, den får också komma in i de här flickorna. Vad är det jag talar om? Jo, Jesus Kristus är densamme igår, idag och i evighet. Det är ärendet. I Jesu namn. Amen. Vi ska få, få lyssna lite till lovsången en stund. här. Och Alldeles strax så ska jag och Patricia tillsammans med en som heter Sofia och Sarfo... De har suttit i center och bett med människor. Ikväll. Vi ska till slut här i sändningen be för Sverige. Men vi, vi, börjar med att vi lovsjunger en stund tillsammans och så kommer vi att börja be. Så följ med oss in i lovsång just nu.